här i livet som man önskar sig. Det finns så många saker man vill ha, men viktigast av allt, det är när jag nu frågar dig: hur står det till med kärleken idag? Du vänder och du vrider på de svaren du mig ger, låtsas som om inget hade hänt. Men det är inte kärlek jag i dina ögon ser, och det är någonting som jag länge känt. Klappa ditt hjärta bara för mig, eller har du någon annan? Håller du av mig, eller har du funnit någon? Klappa ditt hjärta bara för mig, ge mig ett svar nu med detsamma. Annars går jag, lämnar allting, kommer aldrig mer igen. Jag ringde dig igår kväll och bjöd dig ut på dans. Du ville hellre ha en kväll. Jag bönar och jag ber, säg kan jag inte få en chans? Så ge mig svaret nu så är du snäll. Klappa ditt hjärta